I den här uppgiften så har jag den här kurvan. Och den är skriven på formen y är lika med a sinus k x plus b. Och det jag ska göra är att bestämma a, k och b. Det jag gör till att börja med det är att titta på var någonstans har mitt jämviktsläge. Alltså var någonstans cirkulerar kurvan. Kring och det ser jag är plus 1. Så här någonstans eller här har jag mitt jämviktsläge. Och det gör ju också det att amplituden kan bestämmas. Amplituden, jag kan ta beräkna det på det sättet att jag tar det största värdet som är 3 Minus det minsta värdet som är minus 1 och så dividerar jag med 2. Så får jag 4 delat med 2 som är lika med 2. I det här fallet så kan jag också mäta av det eller se var någonstans jag har det. Genom att titta på mitt jämviktsläge och så sen ser jag okej, okay, kurvan går två steg uppåt. Ja då måste amplituden vara 2. Om jag inte kan se det här jämviktsläget här. Då tar jag det största värdet. Minus det minsta värdet. Då får jag amplituden här. Och sen jämför jag det största värdet med amplituden. Så jag kan få det här att B som är då förskjutning i höjdled. Det är det största värdet. Värdet. Minus amplitud. Eller amplituden. Ampli så Så b är då 3 minus amplituden som är 2. Så 3 minus 2 det är 1. Och jag ser ju det att min förskjutning i höjdled är också 1. Sedan ska jag beräkna k. Och då ser jag hur stor är perioden. Jag kan mäta mellan två stycken identiska punkter i den här kurvan. då Så jag kan ta här uppe. Vid 30 och nästa gång kurvan kommer här uppe så är det 150. Så period är alltså då 150 minus 30 som är lika med 120 grader. Och som ni ser om jag tar de här två punkterna så får jag 210 minus 90 som också blir 120 grader. Det spelar ingen roll, man väljer två lättavlästa punkter och tittar på. Sedan så ska jag bestämma k-värdet. och Då är det så att k-värdet är detsamma som 360 grader delat med perioden som var 120 grader. Så det här är detsamma som 3. Så svar här då. Amplituden var 2, k värdet var 3 och b värdet var 1. Så. Så den här kurvan ser ut på det här sättet. y är lika med 2 sinus 3 stycken x plus 1. Så det där är lite parentes. Frågan var ju vad som var a, k och b.